Jag heter Josefin Bergstrand och jag har en synnedsättning som gör att jag bland annat då har svårt att bedöma avståndet till saker runt omkring mig. Jag tränar en del hemma med mycket coreövningar och kroppen som motstånd. Och då använder jag en yogamatta framförallt för att veta lite mer var i rummet jag är. Jag tränar oftast utan skor, barfota eller med strumpor. Just för att kunna känna mattan lite lättare. Och då vet jag att så länge jag håller mig på min yogamatta så slår jag inte i någonting runt omkring mig. Jag vet att jag kan hålla ut armarna utan att slå i någonting. Jag kan också vända mig så att jag står med näsan mot kortsidan på mattan och fortfarande sträcka ut armarna utan att slå i någonting. Så gör mig inte själv illa och jag skadar ingenting runt omkring mig.